Under Vårbycentrum höga tak satt jag en våt och regnig morgon. Jag hade sovit över hos någon vän. Hon gick till jobbet klockan sju. Hon gick till jobbet klockan sju. Affärerna öppnade och jag såg hur människorna började strömma. Hemmafruarna kom och försvann och många av dem var rätt fina. Många av dem var rätt fina. När kroppen fylls med låst poesi och man provar att beskriva hur det känns just i denna stund, hur ska jag kunna förklara? Hur ska jag kunna förklara? Mm.